What be the truth be shenilsin? La ilahe illallah. Det betyder att ingen gudom förtjänar att dyrkas förutom Allah. Vad betyder trosbekännelsen att Muhammad är Allahs tjänare och sändebud? Det betyder att han, sallallahu alaihi wasallam, är en tjänare som inte får dyrkas och ett sändebud som inte får förnekas.